Hej bloggen! Jag är jättedålig på att blogga i vanlig ordning, så det blir en video idag. Idag har jag återigen bara vilat upp mig, förberedde mig inför allt jobb som kommer ner till hösten. Jag har inte gjort så mycket idag, varit ute med hunden, jag är lugnt, var iväg till Debycentrum i sväng. Jobbade lite, gjorde jag. Jag jobbade lite varje dag faktiskt, men inte jättemycket. Någon timma sådär. Imorgon ska jag upp 6 på morgonen. Så om 6 timmar. Typ klockan är 12 om 3 minuter. Jag ska fotas ute i Nynäshamn. Det är Sara Maria som ska sminka och tror jag fota lite faktiskt. Och Ann som också hon ska fota. Hon har precis börjat lära sig fota och behöver lite modeller och sådär. Så då ställde jag upp. Det ska bli jätteroligt. Sådär tjejgäng. Så vi ska fota lite casual tror jag. Kanske lite, ja. Bara jeans och lite romantiskt och lite sådär. Och sen även lite bohemisk tror jag. Det ska bli jätteroligt. Hoppas på att det blir fint väder så man kan vara ute. Spar mitt ansikte idag för att var så fin som möjligt i hyn. Ingen smink. Har inte varit sminkad på 3 dagar nu. Jätteskönt. Tycker att det är så skönt på sommaren att man slipper sminka sig bara man har en liten bränna som känner sig lite fräsch. Och jag har inte så mycket problem hyn, så jag har inte så mycket att dölja liksom med concealers och sånt. Så jag tror på att sund hy får man genom att låta den vila så mycket mellan sminktillfällena. Annars. Har det hänt något spännande? Jag shoppar lite på ren. Jag undrar mig väldigt sällan grejer. Men jag kommer inte att synda så mycket. Ett par leggings i som inte syns. Jag märker. Från Gina. Sina syns ju fast om ingenting. 49 kronor. Så det är råd att sända. Och sen ett par leggings också. Fortfarande syns det ingenting. Dumma. Syns lite nu. Jag gräna leggings från mina också 49. Och sen typ samma modell som jag på mig fast klänning eller linne lång. Svart från mina 49. Så det var billigt kände jag. Och då kunde jag allt unna mig. Jo, sen köpte jag, jag fick ett PlayStation 2, eller det är mitt gamla. Eller familjens gamla när jag bodde hemma. Och grabbarna som är hemma, de har ju fortfarande, eller de har ju Xbox och PlayStation 3 och allting, så de använder inte den här konsolen, men PlayStation 2. Så då fick jag den med 7 SingStar-spel och 2 bass tror jag. Men så köpte jag idag ett begagnat spel för 59 kronor och PlayStation 2 Catwoman. Ingen aning om det är bra, men lite tidsfördriv, jag gillar ju att spela spel så det ska bli intressant. Nej, det var väl allt för idag. Så jag ska försöka ta lite behind the scenes bilder imorgon så ni får se, lägga upp. Ni får jättegärna kommentera. Det är alltid kul att läsa lite kommentarer när man bloggar så man känner att man bloggar för någonting. För ibland, man har ju läsare men när ingen kommenterar så känns det som att man inte har en läsare alls. Så ni får jättegärna gärna kommentera. Och vi kan passa på, som jag inte kommer kunna blogga nästan imorgon, så kan vi passa på att köra en liten frågestund som det är många som har haft nu. Så vill ni fråga någonting så fråga på, så svarar jag i en videoblogg sen. Så länge. Så länge. Ja, godnatt på er så hörs vi imorgon. Puss och kram.